Guys, nu är det dags för en nattvlogg igen, det var länge sedan. Och den här gången så har jag med mig Alvin. Skywalker har kommit hem till mig nu. Får sova, hur känns det? Ja. Nattvlogg, hur känns det att vara inne i min lägenhet och sova över? Känns... Ja, du var här för ett tag sedan och du spelade CTGTP Revolution. Ja, mamma Kevin med. Ja just det, vi filmade det. Och nu ute så är det 19... Nej, inte 19, 13,9 plus. Ja. Ja, precis. Och här ska Albin sova i natt. Hur känns det? Ja. Ni är lite för Musse. Musse Pig, ja. Just det. Ja, vi har suttit och kollat på YouTube och det. Här är min tröja från en dag i studenten. Ja, man ser inte med. Vi kan gå till lampan så ser man. Kan man se det? Lite. Ja, nu ser man det. Ja. Spegel här. Ja, precis. Ja. Det är bilden på snören. Ja, precis. Så är det. Min studentskylt också i bakgrunden. Ja. Och här ska Albin sova i natt i min bäddsoffa. Yes. Och här har du tagit med dig i väskan och det. Så är det. Ja. Och jag har ätit en egen godis. Yes. Sport lunch. Yes. Och Albin har fått semester också. Ja, idag. Ja. Men den här videon uppe, då semestern är slut. Ja. Det kommer upp nu den 5 september, den här videon. Ja, vi ska berätta om... Vad ska vi göra om natten? Det här. Du sa ju innan jag... Ja, just det. Att det är väldigt, det är tyst och skönt på natten. Det är väldigt mysigt, det var, tycker jag, Albin. Ja. Det är väldigt skönt att titta på videos och... Eller lyssna på tystnaden. Mm, det är härligt. Ja, och snart släcks de här lamporna, ni ser. De tänds och släcks automatiskt. Ja. Så är det. Yes. Ja. Jag vet inte om vi är uppe i natten. Ja. Ska jag snart gå och lägga mig om en stund. Yes. Så är det. Ja. Ja, men då får jag tacka för de som har tittat på denna videon. Så är vi gilla. Ja, kommentera. Och prenumerera och följ Albins. Yes. Och se på ringklockan. Och dela, så ses vi nästa. Ja, nu ser jag en sak. Ja. Jag kommer göra vlogg imorgon. Jag åker hem. Så du ska filma imorgon? Ja. När du åker hem? Ja. Ja. Yes. Men den, när den vloggen, när du laddat upp den, så har den här, den har redan kommit upp, din vlogg, du har gjort. Så den här kommer upp lite senare. Yes. Så din vlogg har redan varit när du ser den här videon då. Yes. Kanske, ibland kan jag bort det, ibland. Okej, okay. Ja. Vi ses nästa video. Hej då. Ja. Hej.